Ja. Kort kommentar, trodde du at ni skulle plocka in Kalle idag? Nej. Tror inte Kalle hade inte helt fästa 100% fästa på skia och det var tungt att ligga i front där, så han gjorde en hel insats då, så men det var ett stort tåg som jagade bakifrån. Och ni fick besked om att han hade glatta skidor? Nej, det fick vi besked om, men det såg vi när vi kom upp igen, och så ja, då blir det hårt i löpar. Bra, tack.